Nu är vi på Gammelgården i Mockfjärd och, som ligger i Lindbyn, och bredvid mig så har jag Sofie Pettersson och vi ska få veta mera om Mockfjärdsdräkten idag. Välkommen till Mockfjärd. Tack Sofie. Vad har du för fint på dig? Min dräkt är en variant som togs fram på 1930-talet. Ja. Och den är sydd av min mormor 1992 till min konfirmation. Aha. Och vad består den utav då? Jag har den traditionella svarta kjolen. Det är ett grönt förkläde i någon typ av ylle. Och sen har jag ett randigt liv och sen har jag ett vitt haskle med knypplade spetsar. Hade du den där på din konfirmation då? Ja, det hade jag. Det Ja. var diskussioner innan om hur vi skulle göra med det där. För att egentligen är ju inte det här den traditionella konfirmationsvarianten. Men man kom fram till att det var inte så många som hade rätt variant så att säga. Så att då, de flesta hade den här varianten. Så då blev det den. Och den här ser man ju ganska ofta faktiskt i Mockfjärd med ett vävt band. Lyfter lite på din kjol, ja. Så man ser det fina vävda bandet. Ja. Men du sa ju någonting här med olika varianter. För det finns det ganska många i Mockfjärd, eller hur? Olika varianter. Vi pratar om konfirmation. Och traditionellt så har man haft olika kläder då. Precis, man har ju haft en på förhörsdagen och en annan variant för nattvardsgång. Ja. Så. Så det är sorg då och glädje då som det brukar vara. Ja. Ja. Men det här gröna förklädet, jag har ju också någonting i knät Precis. som är grönt. Den där varianten var ju också vanlig ett tag, att det fanns en bård på som tydligen är tagen från något som kallas för bredda, som jag har förstått är en huvudbonad. Den fanns på någon gammal sån som man tog upp och hade som bård ett tag. Och det här är också en sån här 1900-tals... Ja, 1930 någonstans där tog man fram den. Bredvid mig så har ju du har ju ett randigt liv på dig. Och bredvid mig så har ju jag många livstycken som är i... Det här är en yllemuslin, grönbottnat. Och sen har vi ett rödbottnat yllemuslin. Och bakom mig så har jag ju ett fint gammalt. I ett sånt där tyg som vi kallar för katun. När har man det här livet då? Ja, det där livet liknar ju det som kallas för äkta liv. Och det kan man också ha till den här varianten som jag har på mig idag till exempel. Det kan man ha antingen det randiga eller det där blommiga då. Nu kommer inte jag ihåg i huvudet vilka söndagar man skulle ha vilket. För dräktskicket i Mockfjärd är ju så att det går efter kyrkoåret. Och så att det är olika varianter för olika söndagar och högtider. Och jag kan tänka mig också att de här sen, när det kallar det här för äkta liv, att det här blev liksom också populärt att byta ut dem där då med lite andra blommor då. Både gröna och rödbottnade såna här liv då som man kunde ha också istället för det där livstycket som du har. Du har ju ett väldigt fint halskläde. Ja. Som är med både spets och broderier. Ja. Och det finns väl äldre varianter av det också. Som skulle vara till någon av de här olika varianterna man hade beroende på söndag. Till exempel tror jag det är någon av dagarna på konfirmation, om det inte är båda där man hade den här varianten av haskle. Vitbottnat. Och det är ett litet fint broderi här också. Ser jag. Ja, övdelen eller blusen eller vad man ska säga är ju väldigt detaljerad och arbetad om du tittar på här också. Fina broderier. Ja, och en liten söm här också. Vi har ju lite fler saker bakom oss här. Det är som en liten utställning har vi gjort. Här är ju ett annat förkläde. Vad är det här för någonting då? Nu har vi det ut och in, men ja. Det här är ju, vi ska se sen när vi filmar mina kamrater här borta, så har ju en av dem en 1700-talsvariant på det där. Men det där togs fram på 20-talet när man kom på igen att allt skulle vara hemvävt.
Så det där är vävt i rosengång och ska likna det som Bittis här borta har på sig. Ett blåbottnat Ja. förkläde. Ja. Så vi får se sen. Ja, så det här blir också någonting modernt då att göra. Dräktskicket i Mockfjärd inleddes ju år 1700 ungefär när Mockfjärd fick sitt eget kapell. Ja. Tidigare hade vi gått till kyrkan i Gagnef. Och, men sen på 1700-1800-talet så utvecklades ett väldigt rikt dräktskick, helt skilt från moderförsamlingen. Som är Gagnef då? Ja. Vilket är ganska unikt. För om man tittar på andra socknar och så som har kapellförsamlingar så är det lite lika. Ja. Men inte här i Mockfjärd. Nej, det är ju helt olik. Helt olik gangsträkten är det. Sen har ju ni också någonting, såna här huvuddukar. Flera stycken. Ja. Som man har på huvudet olika. Och jag kan tänka mig att det här är också såna här som man har olika söndagar. Att det ska Exakt. vara olika mönster. På 20-talet, alltså 1920-talet så gjorde ju kommunister Gunnar Ekström, tror jag han hette, en inventering av Mockfjärdsdräkten och tog fram en dräktalmanacka och där går det att finna att det fanns 10 olika varianter av de där. Och det fanns 10 olika varianter av kragar eller hasklen och 5 olika varianter av förkläden. Varav vi ser några här nu då. Ja, vi kommer ju att se sen när du visar lite fler dräkter. Huvudbonaderna då? Jag plockar ner här. Ja. Den ena saken efter den andra. Ja, Hettan. det har ju jag varit dålig på. Jag har aldrig använt någon. Men den där tillhör ju någon speciell söndag och någon speciell variant då. Och under den där, om du var gift, så hade du en vit hatt med en knypplad spets som stack fram som en skärm liksom. Knitning, Exakt. som ni säger här, med i. Ja. Mockfjärdsmålet, då säger ju ni i på alla i. Ja. Så det blir, istället för knytning så blir det knitning, eller hur? Ja. Ja. Och då skulle man ju binda upp håret på något speciellt sätt. Och, Ja, för att få det här att sitta. Ja, vi har nästan gått igenom alla saker. De här hade ju du med dig. Och de här är ju som små smycken alltså. Fantastiskt fina. Det där är någonting som mamma har hittat hemma. Som, är väl... Alltså när man tittar på dem så skulle man kunna tro att det kanske är till vinter. Men det kan ju vara sommar också. Jag vet inte hur det Det är nog Vad halvvanta för vinter. Vi har ju lika såna här i Floda. Och det finns också i Gagnef såna här. Så att det här finns både i Gagnef och Floda och Mockfjärd. De här fina halvvantarna för kvinnor med broderier på. Ytterplagg då? Det har vi inte pratat om. Nej, där har vi ju lite olika då. Det där är väl då svart tröjan som den använder man ju, exempelvis då på vintern så hade man den där utanpå sin skinntröja. Ja. Och under kjolen så hade man en skinnkjol också. Så det var att packa på sig. Man fick inte visa skinnet i kyrkan här då alltså. Det var ju så i vissa socknar så fick man inte visa just skinnet i kyrkan. Och här har vi... Ja, där har vi en grön tröja kallar vi väl det här i Mockfjärd. Och den där är ju en nysydd, åt mig då. Ja. Och ärmarna har jag väl sett lite olika varianter på. Det där är ett mönster som hon som hjälpte mig att sy och sticka den här hade fått av en äldre kvinna som hade sagt att det var från Mockfjärd. Så. Från början så stickar man ju tvåändstickning med det här som är rött nu var vitt från början och så färgar man det i efterhand. Just det. Och så blev det så här fina. Och såna här livtröjor, det ser vi ju i hela Västerdalarna faktiskt. Med olika sockentypiska mönster. Men det här är då Mockfjärds varianter då. Ja, vi kommer ju att se lite olika varianter så småningom. Du kommer att visa. Men innan vi gör det så, hur ofta använder du dräkten, Sofie? Så ofta jag kan höll jag på att säga, men jag tycker att det är väldigt trevligt att använda den vid till exempel dop och bröllop och jag har ju varit med på det här kulltåget till Stockholm i 4 år nu. Men jag tycker att det är ett väldigt trevligt sätt att visa stolthet av sin hembygd och så. Är det många som använder dräkten här i Mockfjärd?
det skulle kunna vara många fler. Men alltså, det är ju ingen som riktigt höjer på ögonbryna här. Vi är ganska vana vid att se dräkten, det är vi. Ja. I kyrkan på skolavslutningar och sådana saker. Hur svårt eller lätt är det att få tag på en mockfjärdsdräkt idag? Ja, det beror på vilken storlek man har. Ja. Det finns ju många som säljer sina gamla släktingars dräkter som de har ärvt och hittat i kister och så. Men ofta så är de väldigt små. Så att det går ju att få tag på till exempel hos Ingegerd som har Ingegärds handelsbord. Hon har ju en hel del dräkter till försäljning och dräktdelar. Men sen är det ju en nystartad Facebookgrupp också som heter Mockfjärdsdräkten som är gjord för att man ska kunna köpa och sälja delar. Så det finns hopp då om man skulle vara intresserad av en mockfjärdsdräkt? Ja, och sen har vi väl, jag känner till ett par i alla fall som kan, men den här har ju jag fått sydd och stickad och jag vet, men hon syr ju också upp delar eller hjälper till att lägga ut eller så. Så att det finns hopp. Och sen måste vi också nämna, knipplingen är ju så förknippad med Mockfjärd. Och jag vet ju också att det är en del knippelkurser här i Mockfjärd. Om man skulle vara intresserad av att knippra sig en sån här fin spets på. Eller en knitning som vi säger här då. Men Sofie, stort tack så här långt. Nu ska vi få se lite varianter. Det ska bli spännande. Ja, eller hur? Ja, tack ska du ha. Om jag ska ta och berätta lite om några olika varianter av mockfjärdsdräkten så kan jag börja med min som jag berättade lite om redan innan. Och det är ju en variant som togs fram på 1930-talet. Lena, hon har den dräkten som man har som bröllopsgäst och på midsommardagen. Och det var ju det finaste man hade. Med silkeshaskle och vitbottna förkle. Hon har ju lika liv som jag har och där skulle det också gå bra med det äkta livet. Alla tre vi har den här svarta yllekjolen med ett vävt band ner till. Det här bandet blev mer färgrikt och bredare med tiden. Vi har också de här bollarna, alla tre. Tidigare, längre tillbaka i tiden, så var det bara vanliga tofsar. Om vi tittar på Bittis så har hon ett liv som är det är väldigt ovanligt. Och som vi inte riktigt har sett tidigare. Men det vi tänker oss är att det hade man när man skulle vara riktigt fin. Bittis har ju också det här hasklet som är ganska ovanligt idag men som tidigare förekom på konfirmation och som brudtärna. När man var brudtärna så hade man gärna också då det här vitbottna förkle. Så att, då kan man säga att det här är två olika varianter av liksom det finaste man hade. Vi ville också visa det här blåkrusiga förkle som vi pratade om tidigare, det här hemvävda som man tog fram på 20-talet. Så tycker jag att man lyckades få ett hemvävt som är väldigt likt. Om vi går över till herrarna så har Per en grön tröja med tvåändsstickade ärmar i rött och svart. Och det här röda var vitt från början. Det färgar man sen när man hade stickat färdigt. Båda killarna har blåa strumpor, ljusblå. Det hade man oftast i Mockfjärd. Förutom på typ bröllop, då hade man vitt. De har ganska lika såna här, vad man nu kallar det, runt halsen. Och de har ståkrage på sina skjortor. Och de har båda två blåa västar. Och västen är mörkare än Peters blåtröja. Peters blåtröja är en äldre variant som är lite klockad. Peter, du får ta en snurr. Ja. Och uppsydd efter en gammal variant.
Och de har knappar ner till på sina byxor. Och sen de här knätofsarna. Ja, det var väl lite det som jag har i huvudet. Så här ser vi ut i Mockfjärd.